Den 28:e söndagens andra läsning är hämtad ur Andra Timoteusbrevet. Jag läser första hälften av denna läsning. Minns att Jesus Kristus, ättling till David, har uppstått från de döda enligt mitt evangelium, för vars skull jag far illa och till och med har satts i fängelse som en förbrytare. Men Guds ord har inte fängslats. Jag uthärdar allt för de utvaldas skull, för att också de skall vinna frälsning genom Kristus Jesus och evig härlighet. Paulus talar om att han far illa. Han har svårigheter som han måste uthärda. Här kan vi alla känna igen oss. Det är svårt att leva. Jättesvårt, eftersom vi gör det för första gången. Just den här Elisabet har aldrig funnits förut. Just den här Karin, Nora, Liam har aldrig funnits förut. Utan facit försöker vi att vara de vi är, bli de vi är. Och vilka är vi? Vad är vi? Paulus säger att vi är kallade att ta emot härlighet. Ett otympligt svenskt ord som kanske inte talar till oss. Härlighet. Men ser vi efter bär det på en hemlighet. Där det står härlighet i den svenska texten, där står det doxa i Bibelns grundtext. Detta grekiska ord betydde, innan det kom in i Bibeln, åsikt. Vad jag tycker eller vad andra tycker och tänker om mig eller den allmänna meningen. Men i Gamla testamentet på grekiska blev det just detta ord, doxa, som fick uttrycka Guds väsen, hans tyngd, hans härlighet. Det oändliga värde som han har i sig själv och som inget tyckande rår på. Hans strålglans som inför israeliterna var flammande eld. I Nya testamentet kommer så den stora överraskningen när Jesus säger till sin fader: den härlighet, den doxa som du har gett mig, den har jag gett till dem, till lärjungarna. Häpnadsväckande, kosmos herre, den skönaste bland människors barn, ger sitt eget värde och sin lyskraft åt oss, åt var och en på ett unikt sätt. Vår väg är att hitta dit, förbi alla lögner och tyckanden, förbi allt det förakt för vår person som vi kan möta runt omkring oss, men också inte minst i oss själva, i våra tankar. Låt oss lyssna på Herren som säger sanningen. I hans blick, i hans respekt för oss, får vi höra honom säga det som konungen säger om sin älskade i Höga visan.
Hon är en enda, min fulländade.